Och det där var ju faktiskt också den sista längre resan för hela den här trippen från Sverige. Vi börjar med action direkt här. Det där var det sjukaste som någonsin har hänt mig. AGN Tiffany, Tokyo. Channel 06, proceed. Visst, tror jag. Ελλάς Ποσειδών, Τολκία Radio. Ανάπεξερια Captain. You must go outside the Napex area. Το έχουμε δει και κινούμαστε προς τα έξω. Το έχουμε δει, κινούμαστε ήδη προς τα έξω. Välkomna tillbaka hörni! Vi börjar med action direkt här med att vi fångade en tonfisk. Vi håller på och seglar här, som ni märker. Jag vet inte exakt vad stället heter dit vi ska, men jag får väl lägga in en karta på vart vi är och vart vi är på väg någonstans. Det är precis i början på december. AGN Tiffany, Tokyo. Men luckorna här där vi kan röra på oss är ganska korta, så att det blir dagsetapper just nu. Och vi är på väg in sakta men säkert i den saroniska övärlden. Och det ser vi fram emot. Det är våra gamla hemmavatten, så att det känns väldigt skönt att komma närmare dit. Så att ja, det är som vanligt. Det är som vanligt bara att haka på haka på våra seglingsäventyr. Och om ni undrade där varför jag började med att ta på mig strumpor och skor, så är det för att jag av erfarenhet vet att det är ganska slabbigt med tonfisken, så att jag har ingen lust att blöda ner alla kläder jag äger och har, så att jag försöker att undvika det. Det vi har upplevt hittills är också att prognoserna stämmer egentligen sämre och sämre nu när det har blivit vinter. Eller framförallt kanske att de förändras väldigt, väldigt fort. Som idag till exempel så har vi nordostlig vind, nästan rakt nordlig. Men enligt prognosen ska det blåsa sydost idag. Så att man får verkligen vara beredd på att
vad som kan möta en där ute inte är detsamma som prognosen. Ännu mer än vanligt. När vi kom fram till Pylos också efter vår lite längre segling där från Syrakusa så hade vi ett par dagar med en riktigt rejäl storm. Vi låg ankrade och hade vind i 40-45 knop och ja, det var lite läskigt faktiskt, men allting gick jättebra för oss. Vi satt benhårt men fick byta ankringsplats ett par gånger då vinden vred 180-360 grader ett antal gånger. Så att man får verkligen se till att vara ännu mer på alerten än vanligt. Hur går det där uppe? Går det bra? Går det bra? Jag kommer lite bia. Ja, kommer. Kanske löser och rulla in igen. Ja. Ska jag ta den? Hårt under. Orkar hålla den här. Det kommer inte upp lite sen. Jag får ut dampen. Dampen. Det där var det sjukaste som har hänt mig. Jag trodde på riktigt att det var en haj. Fan, jag bara, vad ska vi göra? Den där kommer vi aldrig...
platsar vi för? Vi kommer behöva äta en väldig massa tonfisk och äta upp köttfärs och sånt. Oh my god. Okej, nu ska ni få se på något jäkligt sjukt. Det där är den största tonfisken jag någonsin både har sett och framförallt fångat. Jag blev typ livrädd. Jag trodde att det var en haj. Jag bara, vi måste släppa den. Vänta, ska ni få se. Det där trodde jag verkligen inte. Vi är liksom en timme kvar till våran lilla ankringsvik här. Typ, inomskärs vet jag inte, men det är i alla fall inte liksom långt ut. Så att få den bjässen på kroken var jag inte beredd på. Jäklar vilket drama det blev. Så stor. Vad sa du? Släng dig. Mm. Det var fan mig. 17? Vänta. Ja, då får den ju fortsätta hänga där. Shit. Nej men gud. Jag kan inte hålla den. God morgon på er. Får filma här nere för det regnar som 17. Jag hade tänkt att filma när vi kom fram i viken där. Vi hade en jättemysig kväll och lagade spaghetti och köttfärssås och kollade på en film och så. Men jag var helt slut efter den där enorma tonfisken. Det tog oss över en timme att rensa den och få ner den i bitar och in i frysen. Så att sen var jag helt slut, så att det blev inget filmat där. Men nu är vi på väg mot Plaka. Vi håller på att runda udden här nu och det ska komma ganska så rejält med vind. Men just nu så blåser det ingenting. Så att vi får väl se hur det går här. Vi har 60 distans att gå. Vill du ha pepparmintste? Ja. Pepparmintste. Hallå! Hej. Du är på lite grann, ja. Plaka är en liten hamnby kan man väl säga. Det finns väl typ bara en hamn och en liten restaurang. För er som har följt oss ett tag vet ju att vi träffades här nere i Grekland
när Leo jobbade som skeppare och jag som värdinna på segelbåtar. Och Plaka är också ett av de platserna där jag började kanske inse lite grann att den där snygga, varma, tystlåtna, praktiska mannen, han är nog en keeper. Tyvärr händer det någonting med ljudet i det här klippet. Det kommer snart tillbaka, men det jag berättar är att vi har ändrat kurs och kommer att segla till Dokos istället för till Plaka, då vinden har vridit. Det är 10 distans till då för oss, så att vi kommer fram förmodligen när det är mörkt, men då får vi förhoppningsvis utnyttja den här vinden vi har och sen ligger vi mycket tryggare sen i den starka sydliga vinden som ska komma lite senare. Kom vinden. Nu flyger vi fram i 7,5 knop. Ja, regnet kom tillbaka med besked och vi fick också ganska mycket vind, så att vi har tagit ner storseglet helt och kör bara med Genoan och kan göra 6,5-7 knop ändå. Så att det är ändå bra. Vi har 25 distans kvar, så vi hoppas vara framme om 4 timmar. Det kommer fortfarande vara mörkt, men det är bara att härda ut här i regnet. På er. Vi kom fram ganska så sent igår, eller ja, det var nog inte så sent, kanske vid 7-8, men vi var jättetrötta. Och det där var ju faktiskt också den sista längre resan för hela den här trippen från Sverige. Det var 70 distans någonting tror jag, tog oss 13 timmar. Ja, nu känns det lite som att vi är framme, om man får säga det. Det är ju resan som är målet. Och så är det ju. Nu är vi liksom där vi hade tänkt att vi skulle vara under vintern. Och det är också ganska bekanta vatten för oss. Och det känns
skönt. Det har varit under 4 eller 5 månader nu där allting har varit väldigt, väldigt nytt. Alla platser, en helt ny livsstil, båten. Vi har ju, innan vi stack från Öckerö så hade vi ju knappt seglat Lyra någonting. Så allting var liksom väldigt, väldigt nytt. Och nu är vi i vatten som vi känner till väldigt väl. Det känns nästan som att komma hem lite grann. När ni tittar på det här så kommer ju både jul och nyår ha passerat för länge sedan. Men idag är det den 2:a advent när vi spelar in det här. Idag blir det nog bara mys här på Dockås. Tvätta lite kläder och kanske ta en promenad här. Och så blir det Pårås imorgon då. Så efter det här avsnittet så blir det en ny säsong med lite vinterfix förmodligen. Och förhoppningsvis också segling. Nu är seglingen från Sverige till Medelhavet klar kan man väl säga. Men vi har mycket kvar att uppleva. Jag gav mig av på mitt egna lilla äventyr här. Jag tyckte Leo gick för långt åt sidan. Jag tänkte vi går bara rakt upp. Och så jag går. Och så helt plötsligt så har jag bara så här. Och tänkte jag nej nu jävlar, nu är det någon orm eller något skit här som ska äta upp mig. Men då är det en liten sköldpadda. Jag visste inte ens att de kunde väsa. Och han rör lite på sig här. Jag tror han är inte van vid besökare. Åh gud, vilken tur att jag inte klev på den. Fy, då hade jag ju gått i bitar. Precis som han. Nej usch vad hemskt. Hej på dig! Så jag vet verkligen inte vart jag har hamnat nu. Jag har gått en jättekonstig väg. Jag ser och hör drönaren, så Leo flyger ju den. Och jag tror att jag är ganska nära honom nu. Vänta, han måste vara åt det här hållet. Leo! Yes. Jag har hittat honom. Inte van att vara längre bort än 2 meter. Jag höll på att bli mördad. En sköldpadda! Jag ska visa dig bild. Kära vänner, då håller vi på och gör oss i ordning för att åka till Pårås. Sista trippen för i år. Det känns lite sjukt. Det är 20 distans, det är inte alls långt. Det är precis runt hörnet här. Så att det ska nog bli en trevlig liten tripp. Ja. Här ute. 8 knop på bara Genoan. 21-22 knops vind.
Så att det blir en fin sista segling i alla fall. Alltså träet där inne i små smulor. Så det var inte sån trevlig syn. Jag ska erkänna att vi har känt oss lite som slagna hjältar här. Vi har tvekat på vad vi håller på med. Det har blivit fel flera gånger och vi har fått börja om. Det känns som att tiden rinner ifrån oss lite grann och vi är självklart oroliga om vi har tagit på oss ett alldeles för stort projekt. Och nu kanske ni undrar varför vi sitter och äter prinsesstårta vid vårt trefika. Det är faktiskt tack vare alla er som tittar och följer oss. Vi har precis nått 1000 följare här på YouTube och det är vi så tacksamma och glada för. Så stort tack till alla er för att ni följer och stöttar oss och för att vi fick anledning att äta tårta. Nu ser den! Men den kom så dit långt. Oj, det var ju bara bra. Nu har det de kallar den norska snösmockan nått oss. Det känns inte som att egentligen det här var riktigt rätt vinter att renovera en båt.